Pikefight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Hummingbird, simply, clearly, better. Minn Kota, fish for more. Ursuit, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Tidigt i morse satte de här lagen ut på den här älven som kommer att bli säsongens sista med vetskapen om att här finns det riktigt stora gäddor. Och några av de här har vi fått stifta bekantskap med under dagen. Men precis som alla tidigare säsonger så är det ett lag som har träffat både större och fler gäddor än övriga lag. Och därmed är det dags att presentera. Vinnarna av Pikefight RiverX. Halvvägs till bucklan ser totalen ut så här. ABU Garcia i ledning på 435 cm. Endast 5 cm bakom lurar Svartsonker. Söder Sportfiske och Westin har en bit upp till toppen, men det är egentligen bara en fin gädda som är skillnaden. Sådär, dags för finalavsnittet, avsnitt 6, Pikefight, och vi ligger i vinnarhålet skulle jag säga. Mm. Byter ut två minifiskar till två big ones. Ja. Gå in, nu tar vi två stora. Så kommer vi sopa hem där. Vi vet att det simmar sjukt stora gäddor i den här. Kom igen, nu kör vi! Det är det gäller. Vi har så en jäkla chans att dra hem det här. Mm. Nu ser vi till att sopa hem det här. Nu är det final. Nu kör vi. Ja. Jäkla spännande rapport då, Sonken. 5 cm från andra platsen. Ja. Eller från första platsen. Mm. Men vi måste... Ja, vi behöver på hunker. Vi ska ha... Vi behöver minst två hunker och plocka bort helst alla de här 80 fiskarna. Ja. Men vi har 5 timmar på oss. Tyvärr är det ju nästan ingen vind och solen är riktigt skarp. Men vi vet ju att här där vi är simmar i metersfiskar. Vi har haft efter en till båten och en lite bättre 90. Liksom. Okay everyone, welcome back. River day, last day, afternoon. We need to do something now because we checked the result and some team have some really nice fish, up to 111 for Team Rapala, super fish. But now we need to do something completely different because the morning was pretty slow. So I think we're going to go up there, upstream on this area here, and try to fish drops and maybe few bays. But we need to see, is that to say if we're going to fish there and there, because what you see on the map is completely different than what you see real. So we're going to drive there and fish all the spot on the way up and hopefully and fish as much as possible, not to spend too much time driving and hopefully pick up some nice fish on the way up. So stay tuned. Oj, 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 ser jag på lunchen. Det här var jämnt. Nu gäller det att steppa upp gamet här. Men jag tror det är som så här. Gör vi en bra eftermiddag, då vinner vi. Gör vi inte en bra eftermiddag, ja, då vinner vi ju absolut inte. Så att, det är bara att börja jobba. Fiske är fiske. Fiske är fiske. Nu sitter jag i botten. Nu blir bensin på elden. Vi har varit med många gånger förr när vi kom in i en riktigt bra position på finaldagen. Ibland har vi levererat, vunnit. Ibland har vi också tappat ledningen i sista sekund. Men vi har bärt med oss väldigt mycket erfarenhet från de gångerna när vi faktiskt har gjort ett litet misstag. Och jag tror att om fisket bara är som vi tror nu, Adrian, då får de andra svårt att hänga med. För vi gör inte samma misstag två gånger i rad. Det
fiskar oss snabbt igenom där och lär oss hur området ser ut. Nu vänder vi detta. Ja, jag har precis hittat det finaste området på hela veckan. Precis. Nu ska jag bara komma igång. Plöjer vi igenom det här lite snabbt. Och nu kom vinden också med brev på posten. Här har de mycket viktor på, så är det. Kör de djupt eller? Alltså på jiggen. Tobbe hade ju de där skallarna på. Den här gräset går inte, kör typ 10 gram. Nej, jag har bara lite vikt på. För... Det kan vara att de har kört snabbt med den där. Nej, men därför jag har vikt på så jag kan köra lite fortare fiskar. Det känns ju som när de ser den så kommer de. Man står och smålunkar för det tar för lång tid. Nu tar vi och lär oss det här gräsflaket. Hov. Vad skumt, det kändes bara som en stöt. Det är typ någon semislack liksom. Du bara säger man första hugget för eftermiddagen, sen det hettar långt tycker jag. Jag ska säga vad ni säger. Jag bara kände själv att jag inte det kändes gott. Första hugget efter lunch kom nästan direkt här. Vi ligger ju på ett superstort gräsflak och det är ju liksom verkligen sånt här vi har lagt mycket tid på att leta. Men det är inte alltid hela gräsflaket är hett. Oftast är det ju den sidan strömmen kommer in i gräsflaket. Så vi liksom följer hela flaket upp här nu och försöker hitta liksom någon sweet spot i det här flaket. Skillnaden vad jag tror här och vart de andra kanske ligger är att det är lite varmare vatten där de är. Det är inte kallt här, men det kan ju göra lite skillnad. Men nu har vi äntligen hittat precis det som vi letar efter. Rätt typ av gräs. Stort gräsflak. Utsatt för ström, liksom. Här är lite blandat med sten också. Nu ska vi hitta de här och ta en stor. Vi är nära dem. Här är stenar eller någonting i ytan, ser du? Wow! Vad säger vi, Prokeus? Ja, men skåren var väl lite i linje med det vi hade trott. Vi har ett slagläge. Vi har tre skitbra fiskar i Big Five. Just nu som det ser ut, då räcker det med att vi får två höga nyckel. Så leder vi. Ja. Men vi behöver jobba stenhårt. Det är finalen. Ja. Så att egentligen så det vi gör nu är att vi fiskar ut härifrån. Det här gjorde vi för att få lite fisk och kanske få någon 80, möjligtvis en 90. Och sen kommer vi gå ut på ställen där vi tror det står mest fisk. Och så, eftersom vi nu ser att två fisk är det egentligen som vi behöver i dagsläge. Två fisk vi behöver i dagsläge. Den är inte godkänd. Den är inte det? Nej. Shit. Skräms. Ja, men det är kul att få lite fisk i typ tredje kastet efter lunch här. Jag kör med en Super Shadow Wrap 11 som faktiskt är ett riktigt go-to-bete när det gäller att få fisk och fiska snabbt liksom. Fånga stor fisk också. Men som sagt, nu ska vi försöka få några lite större. Alltså det har typ ändå känts, du vet, som att gäddorna bara tog strikat så fort vi har varit. Nå en. Stanna, stanna. Bra, bra, bra. Bara pressa. Ja, jag lever. Det är upprydd, det är upprydd. Jag är en upprydd. Yes! Bra jobbat, Adrian. Alltså, vilken panik. Jag sitter i botten. Team Abo, fullständigt kaos, konstant. Oh, den är så här långsmal och fin. Den där är jättefin, Adrian. Riktigt trevlig gädda. Det vill jag lova. Alltså, Adrian... Nu... Vill du slänga hit en tång bara? Adrian, han tokdissade ju blåsilver. Filmar Johan? Adrian, han tokdissade ju blåsilver häromdagen när jag tog upp den. Han tyckte det var den sämsta färgen i hela sortimentet.
Sen fick han låna den och nu skulle jag våga påstå att han markant har bytt åsikt. Eller ja. Hur är radion? Ja, blåsilver är något jag börjat använda nu de senaste dagarna så att, ja. Man blir som man umgås, sägs det, Adrian, har du hört det? Ja, och det stämmer kan jag säga. Nu börjar det bli hyfs på Adrian, han har ju varit med i Perch Fight förut, men nu har han ju kommit med den här riktiga gentlemannaklubben i Pike Fight. Och nu börjar han till och med leverera, så att det ska nog bli en riktig gäddfiskare av Adrian, det tror jag. När han börjar, då är det inget stopp. Vänta, jag ska bara byta grepp. Nu ska se. Jag tror inte. Jo, den är 90. Oj, sorry. Det är sjukt viktig fyra alltså. Nej, vi har fått en riktigt fin gädda. 90 cm. Tog på makrohybrid. Blåsilver. Men jag tror vi måste uppgradera ännu mer för att säkra den här vinsten. Fy fan, vilken jättegädda! Oh, fy helvete vad stor den var. Den bara simmade hur lugnt som helst. Alltså, jättegädda, alltså, 8 kilos lätt. Åt vilket håll tog den vägen då? Ja, simmade ju ditåt. Var? Ditåt. Fy fan vilken gädda det där var. Skrämde med elmotorn 100%. Fan! Han bara simmade, bara gled va. Så stor fisk alltså. Fy fan! Ja, det var en 8-panners typ alltså. Det här var inget bra. Inget bra alls. Vilken jävla grej det var. Shit. Nu skrämde den där med elmotorn. Alltså. Var kom den ifrån? Kom ifrån där du körde. Och så simmar den tillbaka dit? Ja, simmar den under båten, precis bredvid båten. Vi skrämde med elmotorn. Du var så ryggbredd jädda. Helt sjukt alltså. Jag hade ett jack på ryggen liksom. Fan, vilken jävla lek. Åh, alltså. Fan, alltså. Bara gled in här. Den var inte liten, alltså. Åh, oh, jävlar! Åh, oh, jävlar! Oh, stora de var. Vilka fina abborrar. Oh. Den största här var ju definitivt över kilot. Åh, oh. Jävlar! Vänta. Den där är höjd oss, eller? Jag vet inte. Nej, det kan på. Nej, inte. Eller? Den höjer ju våran 60. Vänta. Ja, ja, ja. Eller? Ja, ja. Har jag leech? Jag hämtar brädan. Ja, Söders första gädda efter lunch. Det var faktiskt längre än. Ja, jag tror det, men ändå. Den är 70... 72. Ja, 72. Alltid något. En upgrade. 12 centimeter upp. Vi är på G. Kom igen, nu ska vi förvalta. Åh, du, alltså helt ärligt. Du vet, jag höll på att gå igång där. En omfamning av chipstuttar. Ja, nej, ni vet, vi har varit på resande fot nu typ i 7 dagar. Så att Holger bara kryper närmare och närmare i stugan. Ja, och sen omfamnar nu Prokeus mig med manboobsen då. Det fick mig att slå frivolt. ABU ser riktigt starka ut så här långt in i finalen och ledningen har växt sedan lunch. I botten hittar vi Rappala och CVC som verkligen behöver ta tag i situationen.
What the fuck? What happened? Ah. Shit. You're lying, my friend. Again. Take the net. I want my lure. Yeah, and it's more for the pike than the lure. What? It's more for the pike than for the lure. Yeah, but the fish was there. It's there. I see the fish. Oh, it was close. It's swimming now. Oh, the line. Go again. Oh, you have it. We have it. That was, I don't know. It is stupid. Yeah, so stupid. It's ridiculous. Yeah. If it would be a big fish, it would be the same. Yeah. $69. Okay, sorry, fish. At least you're alive now. Yeah, bye. But for the fish was good, huh? But we lose 5 minutes. Den är fin. Den har satt en bättre. Jag ser swimmen utanför. Vilken sida? Ja. Ta den vänster sidan. Den är finare den här. Ja. Åh, den är jättefin. Den är jättefin. Kall dusch. Yes! Nu är det bråttom. Några kast med runor, så small det. Bra Danne! Danne boy! He's on fire! Jäklar vad gott. Äntligen en 90 i alla fall. Bra den. Hög så foppar tofflen nästan flera. Alltså du flyttar dig 5 centimeter i tofflen. Ja. Fan vad bra. Sakta men säkert kommer vi smygandes. Vi får gärna gå fortare också. Nej men det är jävligt bra. Gött. Bra för självförtroendet. Ja, vi är på väg ner. Vi har ju den saktaste båten här. Så att vi gamblar ju lite mer än de andra egentligen. För det tar mycket längre tid för oss att ta oss till ställena. Och vi trodde att Team AB Garcia, Tobbe och Adrian skulle ligga och fiska av kanten där nere. Där det strömmar på lite grann. Men nu möter vi dem här uppe, utanför viken. Så de ligger i ett sund med mycket sprängsten runt omkring. Och här simmar det lite bättre fiskar, för det går jättemycket öring och harr här. Så vi får se. Men vi har vårt guldställe där nere. Vi får hoppas att det levererar och att de inte har hittat det stället. Vi får se. Nu kör vi. De kan stå och hacka i granitblocken bäst de vill, Adrian. Ja. Riktigt guld. Det krävs det äventyrslust för att hitta. Japp. Det är först när man beger sig ut i ospårad terräng. Jajamän. Ja, gott folk. Söder sportfiske har det inte lätt alltså. Nej. Just nu, och det bränner om mina kinder. Två saker som räddar liv. Solskyddsfaktor, vatten. Vårt lilla hopp står till en vakande fisk framme på högerkanten här. Hopp om liv. Finns mat för gäddan. Men det har inte känts hetare direkt ute på älven den här. Så att... Nej, det är så svårt. Ja. Där var det jättegrunt ser det ut som. Mm-hmm. Var det du? Nej. Ja, då hade jag världens hugg. Du vet, jag höll på att ge dig en smäll. Nej. Det där var en sån jävla dragning. Nej. Ja, den är stor. Åh, fy fan. Jag tänkte precis säga, fan vad hett det ser ut här. Det där var en 90 plus. Ja, det var det. Nu kom han! Ja! Bra. Jag har jättekort lina. Jättekort lina. Ja, jag är med dig. Är du med? Nu kommer han här. Åh. Oh. Åh. Oh.
Det låg glajer i hoven. Shit! Fan. Tre chanser! Shit alltså. Det är så jobbigt när de kommer på skottlina. Oh. Fan vad skönt! Vad vi behövde den nu. Men du, allvarligt har första gången. Jag tänkte bara vända om och ge den. Hörru, snorunge. Vad gör du? Inte nu! Jag menar. Ja. Jaha, jasså du. Ja, jag trodde du var så här. Ja. Mm. Vi får se. En avlösande fisk. Nu ska vi se hur lång den är. Jag tror den är runt 80. 85 va? Snyggt. Skönt. Det här var otroligt skönt. Vi fick en 85 här i slutet. På egentligen driften och vi funderade att åka upp dit. Vi fick 111. Men 87 eller 85, det är bra fisk. Sätter tillbaka den. Och det har ju varit så att vi har faktiskt fått flera chanser på flera fiskar idag. Så det känns bra att åka upp och köra verket. För det har varit så att det brände vi två 80-90 fiskar. Plus att vi vet att det finns större där. Men det är otroligt viktig fisk för psyket och allting. 85 centimeter. Nu är jakten igång. Bra plocke. Bra Holgis. Jag lovar att Holgis säger så här. Ja, nu sitter han. Han säger så när han får så på en stor jävel. Lite småstöv så här. Ja, precis. Så vevar lite så här på krampaktigt på veven nästan. Nej! Han gick lös! Nej. Sitta! Den där men ja, vi får se. Nej, du... jag vet inte fan. Jo då. En höjning. Det är en höjning. Det är... Oj. Jag ser. Fan, vilket jag spöver. Ja, alltså du vet... Så mycket bra hundfot. Nu är ju on fire. Det är en till i samma size. Kingen! Nu, sen ska syndaren vakna. Mm. Men vi behöver de här alltså. Den här är 25 cm till. Det är skitbra. Fan vad härligt. Nu har vi en 83 och en 85. Så nu kämpar vi på. Det är de sista timmarna. Och de hårdaste timmarna. Vi är slut. Vi har kämpat i 2 dagar. Det är supervarmt. Det är vindstilla. Men vad är det? Man får ut och fiska och ha jäkligt roligt. Och jag på Keus. Jag ska säga att vi klagar inte på livet just nu. Så följ oss så ska vi ta hem det här. Det är vår tur i år. Nu kör vi. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprylar.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Jag bara känner att vi borde ju kunna hitta någonting som liksom känns mer vettigt än det här. Även om vi kör bort en timme så är det ju typ... Ja, nu har vi också kört en hel del båt och försöka hitta någonting. Det känns som att vi kommer få ge upp att vi ska hitta gräs. Alltså egentligen, att vi bara, här är stora mattor liksom. Jävlar vilket hugg jag hade. Helvete vilket hugg. Det var sån tugg va? Fan. Fy fan, jag på att dra av grejerna på mig helt. Vilket jävla hugg. Vilken fan också. Fy fan vilket hugg då. Rippa han sig också gubben. Det fattar jag. Man drog till så här gjorde. Gå på fan vad det högg till. Så här. Fan! Krokvåna jävla fiskar alltså. Det är fan som oss. Jävla skit alltså. Skit. Vilket hugg det var.
Ja, Adrian kör en simpel taktik nu. Vi är som två kastmaskiner. Jag står med McTracer, han står med två stor McHybrid. Och det här är två beten som kan kallas sökbeten. Man behöver inte fiska dem på något särskilt sätt. Man kastar, man vevar och gör några korta spinstopp. Betna fiskar i princip sig själva. Det är mycket reaktion på gäddorna när de ser med betna fladdra förbi i hög fart. Så att man kan täcka en enorma vattenyta med de här betena. Och vi tycker att gäddorna verkar vara på G här idag. Men vi tror inte att de är riktigt samlade. Så nu kör vi de här sökbetena. Och som sagt, vi har ett som paddlar lite mer. Ett som svänger lite mer. Och något faller nog gäddorna i smaken när vi kommer på dem. Så vi fiskar oss snabbt framåt. Och jag tror att det här kommer, det kommer hugga snart. Den är nog ganska bra den här. Ja, jag är redo. Jag tar pole här. Ja. Bra. Ja. Den är bra. Vänta. Vänta. Nej, den är inte så stor. Den är inte så stor. Den är, det är inte ens en upgrade. Nej. Det är ingen. Vad är som minsta? Jag menar, ta den. Jag tror inte det är en upgrade. Jag tror inte heller. Men det är coolt. Ja. Allt kan hända i fiske. Jag tror taktiken fungerar. Sökbeten, täcka ytor. Prisstatten 90, det klipper på igen. Nu var den! Bra, bra, bra. Den där ser bättre ut, eller? Ja. Oh, pressa bara, pressa bara. Bra, Adrian. Vi kör en så kallad double trouble. Jag tar pole position, Adrian. Yes, bra. Snyggt, Abba. Sökbetestaktiken fungerar. Jag tror din... Min är en upgrade. Lätt. Team Abu. Nu ska guldet upp. Guldet ligger ytligt, men utspritt. Så nu är det här. Är det en 88? Galet, Adrian. Oh. Vi uppgraderar oss. Det gör vi. Men låter dem gå. Vi låter dem gå. Och... den här uppgraderingsfesten, den har bara börjat. 88, Adrian, det är ingen dålig fisk. Det är helt galet. Ja. Alltså, dubbelt sökbete, långt in längs med kanterna. Alltså, det handlar om, det är att hitta spåret. Hitta liksom stigen att gå på. Och det är det vi jobbar oss framåt. Alltså, vi har lärt oss av forna nederlag att det sämsta när vi förlorar, det är när vi börjar gå i för mycket gamla fotspår. Ja. Vi måste hela tiden prospektera. Det är det som är grejen. Nytt guld, ny mark, nya metoder. Det där var riktigt gött, Adrian. Yeah, fish. Fish, yeah. Come on. Come. Perfect. Oof, that was close call. I know. We always do like that. Miss the bait first and... and you came again. Yeah, that's good. Okay. 86? 86. Yeah. So I just get the fish on the guppy. Same bait that I used yesterday also. And I get the 90 on that one also this morning. I really like it. It's side-to-side action, so I use it quite fast. So normally I use it on deep water, but now it's only 1.4 meters, and it's no problem. I just twitch quite fast, and I just make the bait, shallow, and the pike to react normally quite good on those kind of action. So yeah, that's the one. It's really good, and of course our favorite color, both of us, spotted bullhead, of course. I missed one. Okay, that was a good one. Okay, keep going. You could go with it. Take it easy. I had it on. Okay, okay. I miss it. Really good bite. Okay. Oh. But that was in 1.5, huh? No. But it was not sausage. No.
I can tell you that. Keep going. Oh, shit. Keep going, keep going. Good bite. You take them on the edge here. Huh? It's a bad look. Oh, fish again. A bit better. Yeah. Okay. They are on the drop. You have it? They are on the drop. Nice one. Vi har precis kommit till droppet här i kanten. Jag hade ett bra hugg, alltså tappa den. Gör ett kast till och så smackar det på en mindre fisk här på kanske, I don't know. 75. Men nu kommer vi följa den här kanten. Förhoppningsvis så hittar vi lite mer fisk. Nu ska de upp alltså. Nu får ni fan. Nu måste ni ge oss lite support här, tjejer och grabbar. För att vi behöver få lite stora fiskar. Ge oss support. Nu tar vi dem. Fish. Yeah. Oh, that's good one. They are on the deep. I take the other net. That's maybe a bit better. It's not big, but everything. That small guy. Maybe better than the other that we have. Okay. We on something now. We find something. Yeah. Few contact in like three contacts. Three contacts. On the 3-4 cast. Yeah. That's good. Nice, feels nice. Yeah, that's nice. No. Mine 75. This one is 80 yours. Maybe. Tre kontakter på tre kast. Det är härligt. That's cool. Nice to have some action and not only one fish though. We have some fish on the spot, so that's good. Good sign. Ja, vi har precis haft tre kontakter. Vi har landat två fiskar precis i en hörna mot djupt vatten. Vi stod på 1,5 meter och kastade i branten. Det var lite kul. Jag vill slå ett slag för ett spö som Catch With Care har, som jag gillar otroligt skarpt och som är mångsidigt. Kasta långt, det är bra balanserat, det är bra backbone och allting. Det är BFT Instinct Reloaded 8,6 fot. Alldeles utmärkt till att kasta gummibeten som Giant Pig Shad. Ni kan kolla här, får ni se hur långt man kommer med grejerna. Man kastar väldigt långt. Det här är inget spö för de här riktigt tunga gummibetena på 200 gram. Men alltså upp till 150 gram, inga problem. Plus att man kan fiska jerkbait och mindre gummibeten. Ett riktigt mångsidigt spö. Så kolla in BFT Instinct Reloaded 8,6. Kul tugg på en fin 82. Original perch. Tack för dansen. God karma för CVC efter att man lyckats rädda en gädda och nu äntligen fyllt sitt papper. ABU fortsätter att leverera uppgraderingar och nu behöver aspiranter på ledarplatsen in och gräva i 100 klubbarlådan för att ha en chans. Svårt. Ja, vänner.
det är dags för oss att byta plats. Det är nu gamblingen börjar. Vi vet någonstans att när vi drar härifrån nu så kommer någon av de andra teamen prova att lägga så här. Men vi tror att huggperioden inte kommer sätta igång för som 2 timmar. Så att på 2 timmar har vi hunnit kanske få några bättre fiskar på den andra spotten som förhoppningsvis ingen har fiskat på. Det är det som är gamblingen. Som Lemmy skulle ha sagt. You win some, you lose some. Jag tror det blir tufft för oss att fiska upp oss så mycket som det behövs. Men man vet aldrig, det är inte slut än. Hittar man rätt ställe så kan det hända grejer. Nu hade vi precis en liten fisk här. Vi har försökt i 3 dagar att hitta rätt ställe nu. Men... Vi fångar rätt mycket fisk, det är bara fel fiskar. Jag har lite oflyt med de stora. Ska ha en... Det vore kul att bara få en stor liksom. Ja, det räcker med en. Just nu känns det som. Bara för att man ska bli lite glad. Vi har ju glidit i den här hålan och vi ser så supermycket betesfisk. Och här ser man klockrent. Betesfisken kommer in och så går den ner. Och där kommer ett gäddeko. Så de här står ju högt upp, bara på 2,5 meter över nästan 8 meter. Och sen så ett jagande fiskar mitt i stimmen. Och det är det vi har sprungit på nu och Holger lyckas kroka 2 av dem. Nu känns det som att vi är på något och hoppas det står någon bättre gädda här. Alltså. Det vore underbart. Ligger jag på botten där? Ja, jag tror fan jag gjorde det också. Det måste vara en jättekant. Ja, det är en kant ner. Men du, vilken stor fisk står där nere? Ja, jag såg henne. Den här är lite bättre, tror jag. Är du med? Ja, jag måste fram. Oro. Samma size typ. Ja, men du puttar bort den. Jag tror... Vad hade vi? 67, va? Ja, 67. Ja, det är skitbra. Alltså det är... Det är nu det börjar bli tuffare att gradera. Men Holger, du jobbar som en jävla chef nu. Ja, nu sist fick vi bort vår sista mindre fisk, en 67 här. Jag tror det här är den fisken. Ska vi köra? Vi kör. Den är 76. Köper tillbaka den här, fortsätter vi. Men... De är på nu! En sjukt bra blåsilver alltså. Ja. Där, stor! En riktig jäkla babbel tror jag. Ge mig guldet! Det här, Adrian. Jag är redo. Det här kan vara något till häst. Ja, det här är meterreda. Nej! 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 Guldet! Vänta. Okej, guld kommer! Yes! Åh, ta det lugnt! Yes! Alltså, det krävs guld för att hitta guld. Adrian! Ja. Adrian, give me 5 alltså. Nu är vi ute och minar på riktigt. Nu jädrar! Du vet, jag kände direkt i hugget att det där, det var något i hästväg som trumman skulle ha sagt. Det här var ingen liten gädda. Fy fan, så bra Tobbe. Nu ska de här grabbarna få se upp alltså, för nu ska guldet upp i backen. Adrian, nu börjar vi se vart orden är på väg. Yes. Det är ju fan en metgädda där. Vi tar gäddan direkt. Är du redo? Jag är redo. Ja, får du ta? Yes. Ska jag bara byta till andra. Så. Se till när du är redo. Där. Jag ska se vilken fena som är längst. Det är 98 centimeter. Adrian, 98 centimeter. Vilken fin guldgädda. Det här är vägen till guld.
Och nu nappar det. Alltså sökbetes taktiken. Kasta, veva, täck vatten. Vi har kratt upp det ytliga guldet. Nu är det hett. Nu kör vi. Det här blir spännande. Snyggt, Tobbe. Jag tror den här kan vara... bättre. Jag tror inte den är stor, men... Jag tyckte den såg bra ut. Du kan vara med, Adrian. Ja, jag är med. Såklart jag är med. Den är ganska bra, tror jag. Ja, men jag tyckte den såg ut att vara fin, liksom. Åh, den är fin. Den är jättefin. Ja, jag är med. Det är typ en meter. Ja. Lugn. Snyggt. Adrian, guldet ska upp i backen. Att det ska. Guldet ska upp i backen. Herregud. Jag säger bara så här, team Abu. När hackan väl börjar liksom gå i backen, då glöder den ibland. Och det här är ett sånt tillfälle. Nu är vi i de här gäddorna på spåren alltså. Det här är en sån otroligt fin gädda. Här är kroken så jag klippte loss från betet. Gäddan höll på att trassla sig, den höll på att fastna i hovnätet. Jag vill inte skada den här mer än nödvändigt. Det här är en kanonfisk för oss. Jag tar den så. Så. Ger den till Johan. Vi ska se här. Vilken fena. 98 centimeter rent Norrlandsguld. Den satt lite illa, den trasslade sig av när jag klippte kroken. Nu vill jag inte störa den här vackra älvgäddan mer, så hon får gå tillbaks. Där kvicknade hon till. Nu har vi legat här skavt, gav vi en fisk på jerkbait. Nu kör vi in och så kör vi sista rundan inne i den här viken där vi började dagen i förra avsnittet. Där hade vi ösfisk och så såg vi en... Ja, vi såg en riktigt fin där inne. Fining där. Så vi kör in och kollar. Det är det närmaste vi har varit en stor fisk idag. Jag är en liten mört. Sommarsimmabär. Och jag heter Kurt. Och gäddan är inte vegetarian. Nej, han gillar kött. Bacon. Där, ja. Jo då, den är... Den är inte jätteliten. Den är inte jätteliten. Första kastet med offsetkrok och tomcat 18. Den är ganska lång. Ja. Jag tror att den är en sån centimeter i alla fall. Första kastet. Första. Smack. Med beta från förra året. Nice. Jag ska byta hand om jag tar den här. Okej. Har du den? Ja, jag har den. Får du ut fingrar? Ja. Där. Den är 83. Ja. 83. Det var schysst. Det här är din fisk. Oj, vad prickig den var. Ja, skitfin. Ja, så här fin prickig buk. Nej. Fan, ska vara skönt. Nice. Vi releasar den här och fiskar vidare. Vi har inte så mycket tid nu. Iväg med. Det kanske ni tycker är konstigt i Pike Fight, men reglerna säger att man får gå ur båten och fiska och ha en kvar i båten om man är inom 2 spöavstånd. Och det är vi. Nu tar vi det här, Adrian. Det gör vi. Jävlar vilket hugg jag hade. Fuck, alltså vilket hugg jag hade. Jävlar, det var nog hårt. Intressant. Intressant! Vi tror att vi ligger bra till. Men vi måste liksom sätta nålen på ballongen, liksom bara spräcka liksom allt hopp för alla medtävlande. Vi måste ha en riktigt stor gädda. Så nu släpper vi det här stället och så ska vi försöka ta en riktig gamble och ta en feting. Vi gör oss lite ner, lite lugnare, djupare vatten och kör några sköna stenryggar. Nu rullar vi. Där igen. Fan, kan jag missa den igen? Jättehårt den hugger.
Otroligt. Nej, det, alltså, de höll på att dra spöt i handen. Det är något litet skit som står där. Fuck vad den hugger hårt. Oh, kolla, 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 kolla. Ta den. Oh. Det är 85 för fan. Det är 90 för fan nästan. Ja, kolla, den simmar där. Där är den. Oh, det är ju godkänt. Ja, ja, ja. Se det. Två gånger har han kommit tillbaka igen, såg du? Oh. Han följer efter två gånger, hårda hugg, bara boom. Bara drar spöt i handen på mig. Fan. Stå fiskar. Direkt fick jag kontakt och kom hit nu. Oh, hoppas det här är bra alltså. Jag har inte sett vad med beten är, vet du. Ja, nu satt den. Oh fuck, där var den, den här var stor. Den här stod, den är en meterfisk. Ja. Ankra, ankra. Det är ankrat. Hörru, den här får du nog vara med hågen. Shit, den där var riktigt stor. Ja. Alltså. Kom igen då nu. Jag vet inte vad den här, jag håller sig nere. Nu blir jag bara för att simma emot helt plötsligt. Oh, det är en bra fisk, gubbe. Kom igen nu. Den, vet du, den sitter lös som fan. Nej, den kanske inte var så bra. Vet du hur stor den var den där du hade? Ja, tack. Jag vet. Ja? Ja, jag vet hur stor den var. Det är fel storlek igen. Det var bara en knubbe. Tror du att du gällde? Det är så kul med fisk alltså. Åh. Den här är inte suttit på, han var så hård. Den här är inte suttit på idag. Han är tjockis alltså. Ja, den här så... Ja, är den bättre? Nej. Ja? Nej. Här ja. Får ju fisk i alla fall, men... Där kommer. Jaha, han sitter där också. Kan det vara över? Den här kan vara 80 prick typ. Kolla snabbt. Oh, har du också igen? Ja. Har du lust att bara sänka hoven eller så? Kom. Double trouble. Ja. De största foven till gubben. Vad är det som händer? Ja, det är som vanligt. Fan, kolla bara. Får jag bara kolla om den är tillräckligt lång? Kan den vara över 80? Nej. Nej, ge mig skit. En icke godkänd. Kom en till som är mitt bete ligger kvar här i. Den där kan vara lite längre faktiskt. Var den hård bakom nacken? Ja. Då har den inte suttit på förut eller vad? Fan händer. Dubbeltrubbel och missar de stora. Boom, säger jag bara. Står mycket jag där. Nej, den här är liten alltså. Ja. Nej, den här mäter vi inte ens. Är inte det heller? Åh, jävlar. Har du hittat ett fönster nu eller är det en ofiskad i den här grön? Egentligen man frågar det. Jag tror en ofiskad. Så vi har ju för fan haft 5-6 kontakter här. Ja, jag har faktiskt. Ja, ingenting är kört från sista kastet är lagt. Jag kommer ihåg, jag och Pierre, vi var med i Predator Tour för ett antal år sedan och låg efter som 17, va? Och så kom vi till ett ställe och så sa det bara smack i backen för båda två. En på 117 och en på 119. Så att man ska aldrig ge upp. Man ska aldrig ge upp. För att det kan hända när som helst. Tänk på det, grabbar och tjejer. Yes. Good one? Yeah, that's a better one. Take it. Ah, it's good, it's good. It's a fish, my friend. Now drop it up. Yeah. Oof. Good take. Do you need any help? No fish. Maybe. Don't drop it. No, not this one. Okay.
87 här. Oj, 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 oj. Jag tittade på Hummingbird Side Image och såg att det var lite struktur på vänstersidan. Så att jag vände mig om och kastade dit med en Giant Pig Chad. Spotted bullet. Oh, really? Spotted bullet. You like that one? You know that color? Yeah. Yeah, that's good. I'll put it back. Snyggt. Jag tror inte den är så stor, men... Ja, ska jag vara redo då? Nej, det är lugnt. Med nappen. Ja. Det är gött att se att det finns fisk här. Ja, det är det. Du får skrika till om den är bättre. Den är rätt tung, Adrian. Jag har inte sett den ens. Den är väldigt tung. Jo, var beredd. Den här är jättefin. Den här är superfin. Oj, oj, oj. Adrian. Ja. Adrian. Fasen, vad bra, Tobbe. Alltså, Mac Tracer ser jag bara. Vad är det som händer? När guldet är framför fötterna på det. Fortsätt baska, det är så du blir rik. Japp. Det var helt otroligt. Kastade upp på det grundaste stället. Blev en stubbe. Jag trodde typ jag satt i botten. Jag gjorde inte ens ett ordentligt mottugg. Spände upp linan. Och det här är min största gädda, tror jag, i Pikefight i år. Eller åtminstone den största gäddan idag. Och jag tror att det kan verkligen vara den här gäddan vi behöver för att spika igen kistan. Det här är en gråse gädda. Och den sitter så djupt, så nu blir det powercutter, så jag vill inte skada den här. Galet, Adrian. 102 centimeter när vi behöver det som bäst. Viktig Big Five, viktig för dagen. Det här, det är gäddfiske när det är ren magi. Det här var fullkomlig succé, Adrian. Grymt bra jobbat. Jag är så nöjd. Är du rad prisutdelningen? Tidigt i morse satte de här lagen ut på den här älven som kommer att bli säsongens sista med vetskapen om att här finns det riktigt stora gäddor. Och några av de här har vi fått stifta bekantskap med under dagen. Men precis som alla tidigare säsonger så är det ett lag som har träffat både större och fler gäddor än övriga lag. Och därmed är det dags att presentera. Vinnarna av Pikefight Riverix. Abu Garcia! Yeah! Bra jobbat, grabbar. Vilken tävling de gör. För andra året i rad dominerar ABU Garcia Pikefight och bärgar därmed en välförtjänt vinst. Sjukt snyggt jobbat. Dagen vanns av ABU Garcia med Söder Sportfiske på en andra plats som hade en riktigt fin avslutning. Trea blev Rappala med en kanongädda på 111 cm i topp. Även i Big Five var det ABU Garcia som stängde ner med flaggan i topp. Endast 5 cm bakom Rappala. Och i totalen var det Rappala som kammade hem andra platsen.
Efter misslyckandet dag ett kunde grabbarna bryta ihop och komma igen starkare och stå för tävlingens två största gäddor. Wow! Tredje plats, på samma poäng som tvåan, men med en lägre Big Five, Söder Sportfiske. Marginalen är något som ofta nämns och här var det verkligen på håret. Svartsonker, CVC och Westin har alla tre stått för fina prestationer bitvis. Men i år var det lite mer som behövdes för att placera sig högt. Åh, det där var galet. Seger för andra gången. Vi har klippt Lake X, nu klippte vi River X. Och de andra hade faktiskt inte en chans den här gången. Nej, det var ofattbart. Kul. Stora stenar. Stora renar. Och stora gäddor. Och de största och de längsta. De fångar man med grejer från Svängsta. Vill man ha tips och tricks för vart man hittar gäddan i alla typer av miljöer, då kan man kolla i gäddbibeln. Och i min egen specialversion, där har jag också ett kapitel om hur man letar guld. Och det är det som vi har gjort nu. Tack för att ni har tittat. Tack. Du vet väl om att alla produkter som används i Pikefight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Vi ses nästa år.